Sen så avlöses de av lite traditionell turistreklam för värdlandet. Medan vi ser änglarna nedstiga från himlen till Israel, Jakobs stege använder de då, så ska vi börja där vi också kommer att sluta, nämligen i Baltikum. Och det är en ensam flicka som står på scenen. Oj, pirrigt att få inleda så där. En folkmusikpräglad melodi som handlar om en frysande sångtrast. Kompositören till Litauens bidrag, han heter Linas Ramsha. En välutbildad herre med kompositionsstudier både i Vilnius såväl som i Danmark. Texten är skriven av en i Litauen mycket känd och uppskattad poet, nämligen Sigitas Gedda. Litauen har bara varit med en gång tidigare i de här sammanhangen och var då poängmässigt inte speciellt framgångsrikt. Vi får se om sångerskan Aiste med sin Cranberries-inspirerade sång har bättre lycka i år. Melodin, den heter Strastas och ska alltså framföras utav Aiste.